Det finns en sak som den här filmen gör riktigt fel. Och det är att Kalle Anka inte startar innan 3 på julafton. Det är något som inte stämmer är regisserad av Martina Haag. I rollerna ser vi Alexandra Rappaport, Shanti Rooney och Ella Hammarsten Lidberg. När Petra är 15 söker hon efter kärlek. När Petra är 50 får hon reda på att hennes make sedan 20 år varit otrogen. För er som inte känner till Martina Haag så är hon en författare som har skrivit några böcker. Bland annat de här 2 böckerna som filmen är baserad på. Martina Haag är inte bara författare, hon är också skådespelerska och nu regissör för första gången. Hon har skrivit böckerna. Hon har varit med och skrivit manus. Men är det inte en rätt stor gamble av produktionsbolaget att låta henne regissera också? Speciellt när det är en regidebut. Ja. Men om någon kan historien så är det ju hon. Ja, och om man ska vara krass, det säljer ju mer om hon har regisserat den också. Ja. Jag vet inte om det är löst baserat eller om det verkligen är baserat på hennes egen skilsmässa med sin exmake Erik Haag. Nej, men jag var ju inte speciellt intresserad av den här historien. Alltså jag gottade mig aldrig i den här skilsmässan. Om jag ska vara helt ärlig så visste jag inte ens om den riktigt. Eller det var så här, om någon skulle säga att de har varit gifta, då är det så här, ja just det, de har samma efternamn. Just det. Okay. Tror de var syskon. Det är klart att det är så sorgligt när människor lämnar varandra. Men jag kunde inte bry mig mindre av rätt anledningar. Ja, folk skiljer sig. 50% av er där ute gör det. Så att, det här är ett till par. Alltså grejen är så här, jag ska vara helt ärlig. Jag är en person som inte egentligen har brytt mig om den här skilsmässan. Jag fick reda på det via min sambo. Och det verkar som att det finns rätt många som har varit intresserade av det här. Det verkar ha varit ett rätt stort uppbrott. Och jag kan tänka mig att många har varit intresserade och många även har gottat sig i det här. Så jag kan förstå att det har varit väldigt jobbigt för Martina Haag. Men det känns som att hon liksom på något sätt tar tag i det själv. Så att det här är min story. Men det är inte Martina vi följer. Nej. Det är Petra som 15-åring och Petra som 50-åring. Så de här historierna om henne och hennes liv egentligen, de får man följa liksom lite hipp och hopp. Ja, det hippar och hoppar. Det hippar och hoppar. Det var nog bara vid ett tillfälle som jag inte riktigt visste när vi var i tiden. Annars så var det löst snyggt. Och bara för att klargöra här, vi har ju inte läst böckerna. Nej. Så vi kan ju inte veta riktigt vad som är förändrat från böckerna till film och vad som är samma sak. Det jag kan säga till en början är ju att det här är ett väldigt klassiskt skilsmässodrama. Det är bra för min del att när jag tittar på filmen att jag känner så här, ja men det här är ändå någonstans taget ur verkligheten. Att det inte bara hittar på. För att hade det varit bara hittar på, då hade jag tyckt att det var ett väldigt stereotypt. Ja. Lite för mycket klichéer. Men i och med att hon ändå har genomlevt det här och att vissa saker som är med i filmen, jag kan inte ifrågasätta om det här verkligen har hänt eller inte. Nej. Så jag får utgå ifrån att men många av de här sakerna kanske har hänt. Det var någon dialog som skedde och jag sa högt till dig, jag tror inte att det där har hänt mer eller mindre. Och du sa så här, men det skulle kunna ha gjort det. För om du föreställer dig de här då, personerna på riktigt så skulle det faktiskt kunna ha hänt. Men då sa jag, ja, de personerna ja. Men vi har inte fått förklarat för oss om de här karaktärerna skulle bete sig på det här sättet. Där tycker jag att filmen borde ha gjort ett lite bättre jobb med att etablera de karaktärerna vi får se och inte då de karaktärerna som finns i böckerna eller alternativt på riktigt. Precis. Den förlitar sig lite på att vi ska kunna den här historien. Historien är berättad för de som kan historien redan. Som så här, jaha, nu finns det en filmversion på det här som du har läst. Varsågod. Men jag som inte kan historien, har inte brytt mig om skilsmässan och inte har läst böckerna. Jag blir lite så här, jag känner inte riktigt karaktärerna. Men du säger att det är ett skilsmässodrama. Och det är det, men det är också en coming of age story. Så det här skulle kunna vara en ungdomsfilm och liksom ett vuxendrama där vuxna människor som har skilt sig känner igen sig. Men den är liksom lika delar för ungdomar och för vuxna. Och jag tycker den här, framförallt skådespelerskan som spelar Petra, är jätteduktig. Verkligen. Men det som händer henne är återigen, det är lite så här stereotypt. Ja. Även om det har hänt då eventuellt så blir det så här, det känns som jag har sett och upplevt det förut. Det är inget direkt nytt. Och historien om den unga Petra vävs inte in i historien om den vuxna Petra. Nej, det är en life story, men de är två helt olika liv. Den unga Petra har ju växt upp med sina föräldrar som har sina problem. Hennes föräldrar hade problem, men det betyder inte att hon kommer skilja sig i framtiden. Nej. Så hur påverkar det hennes personlighet? Så hade jag önskat att kanske den unga Petras historia på något sätt också förklarade lite mer kring varför det blev så här när Petra blev vuxen. I en skilsmässa så brukar man oftast få
2 personer. Sen kan en person ha mer skuld, men oftast så är det någon annan också som har lite skuld. Och där skulle jag nästan vilja sett så här, ja men var är Petras skuld i det här? Någon del då av Petras karaktär försöker de få liksom att säga, ja det är ju Anders som vill skiljas, men att hon också gör fel. Men de är inte jättedefinitiva. Nej. I själva skilsmässoförloppet så känns det som att hon skulle kunna göra saker och ting annorlunda. Så det är inte så att hon sätter sig på en piedestal och är en ängel. Nej. Det är en skilsmässoberättelse och det är en coming of age story. Båda de här har berättats förut. Kanske inte nödvändigtvis tillsammans, men jag vet inte heller riktigt varför de är tillsammans, de här 2 historierna. Men en sak med den här filmen, som jag har ändå tittat runt och läst lite av en specifik anledning. Vi brukar aldrig göra det. Men ikväll så ska jag intervjua Martina Haag efter en filmvisning. Och då är det så här, då måste jag ha läst på lite och kollat. Och jag har sett att den här filmen har inte fått så här toppbetyg. På några platser har den fått väldigt högt och några platser har den liksom blivit så här nedtryckt i avgrunden, så som väldigt många andra svenska filmer. Publiken är delad också. Publiken är delad. Jag har min kritik och den har jag yttrat här, men jag tycker inte den här är jättedålig. Tycker inte jag heller. Alltså saken är den att vi har pratat tidigare om att vi vill gärna ha fler breda filmer, så bred publik som kan se den. Och den här, jag kan ju se framför mig att den här har en väldigt stor publik potentiellt. Så jag kan tänka mig att rätt många kommer vilja vallfärda till biografen och se den här storyn. Och de som inte har hört talas om det tidigare kommer ju få höra talas om det nu. Och liksom vad det var för någonting. Och de kommer antagligen också gå till biografen. Så jag tror att den här kommer bli framgångsrik. För min sida så är det en rekommendation, men förvänta er inget mästerverk. Om du har en nyfikenhet inför den här filmen så är det en rekommendation från min sida också. Inte så här, oj, fantastiskt med ny, bra svensk film. Så högt upp placerar jag tyvärr inte den här. Så att ni som känner att nej, men det där är ingenting för mig, nej, det här kan ni hoppa. Men jag måste säga att jag gillar Ella Hammarsten Lidberg. Ja. Och på tal om breda svenska filmer så har ju Mats Strandbergs bok Hemmet filmatiserats, så den kommer vi se inom en snar framtid. Men medan ni väntar på den recensionen så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Och på tal om breda svenska filmer så kommer ju snart en film som heter Hemmet, en skräckfilm, komma ut av Mats Strandberg. Ja. Och på tal om breda svenska filmer så har ju Mats Strandbergs bok Hemmet filmatiserats. Så den kommer vi se inom en snar framtid i alla fall. Och på tal om breda svenska filmer så har Mats Strandbergs bok Hemmet filmatiserats, så den kommer vi se inom en snar framtid. Men medan ni väntar på den recensionen så får ni Tack för att ni tittade. Och på tal om breda svenska filmer så har ju Mats Strandbergs bok Hemmet filmatiserats, så den kommer vi se inom en snar framtid. Men medan ni väntar på den recensionen så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Fuck.